Hallå mina vänner, allt är alltid fett bra med er. Med mig är det sjukt bra, för ni ser på titeln vi ska göra. Idag så är det en ny uppdatering till GTA som har släppts. Och alltså jag kollade på Steam, jag har inte spelat GTA sedan februari. Alltså typ alla hjärtans dag, där någonstans, när fortfarande snö ute, då spelade jag GTA senast. Och det har ärligt talat varit fett skönt. Jag tog en liten paus från GTA, alltså jag tröttnade på skiten. Jag tyckte Rockstar Games förstörde så mycket. De släppte dåliga uppdateringar, allt började handla om pengar och de sket fullständigt i sina fans och de som spelat det. Och jag har ändå spelat GTA sedan dagen släpptes. Jag har spelat GTA sedan jag var... sen jag var 18. Jag skulle aldrig spela GTA när jag var 6 år gammal. Jag skulle aldrig göra så. Så att ni fattar, jag tyckte de gjorde skitdåligt ifrån sig. Så att jag har inte spelat GTA på ett tag för att jag bara säger... tröttnade. Och det var jävla skönt. Nu känner jag bara så här, shit, jag saknar det spelet. Alltså jag saknar det verkligen. Och det ska bli jättekul att hoppa in igen, se vad som händer. Och framförallt kolla in den nya uppdateringen, den nya DLC:n som verkar vara skitstor. Det är nya Diamonds Casino och Resort. Och de har äntligen öppnat kasinot. Varenda GTA clickbait youtuber där ute har snackat om casino opening soon. Alltså, 5 år. Jag skojar inte, det är helt sjukt. Det är i alla fall äntligen ute. Man kan köpa en del i kasinot och man kan typ, jag vet inte. Jag har ingen aning, de har inte sagt så jättemycket alltså. Man kan köpa kasinot och så kan man typ så här spela där inne och typ ha ett hus. Vi ska kolla in det idag, all right? Innan vi hoppar in, tryck jättegärna på like-knappen. För GTA är tillbaka på kanalen nu. Vi kommer köra massa videos nu, dels när vi kör igenom DLC:n. Jag köpt typ 20 miljoner, 30 miljoner för att vara redo. Och sen så fort vi kör igenom DLC:n, då hoppar vi rakt in med mods och 5M och RP och hela den skiten. Jag kan ingenting om den världen, jag är jättetaggad på att testa. Kör lite LS-PDFer, kör lite online-RP, kör lite bara mods, allt möjligt. Jag är verkligen så jättemycket fram emot det. Så att det kommer alltså vara DLC-videos på GTA först, efter det är moddat, all right? Jag tycker det låter skitnice, jag hoppas ni också gör det. Ifall ni tycker det, droppa gärna en like. Och sen framförallt glöm inte bort att droppa en follow. Just nu på kanalen spelar vi Minecraft, vi kör Forza, vi kör Fortnite och GTA. De 4 spelen, skitkul. Tycker inte om de spelen, ingen fara. Jag har en helt till kanal, all right? Med bara vloggar och bilvideos. Det finns länkar i beskrivningen. Så jäkla, fan, försöker göra allt jag kan liksom. Försöker göra alla nöjda. Det är inte lätt, det är inte lätt. All right, då håller vi på att ladda in i GTA alltså. Ja, alltså jag är verkligen... Det känns fett konstigt. Alltså fattar något jag spelar varenda dag. Alltså back in the days för typ 2-3 år sedan. Just jag köpte Shark Cards. Alltså jag laddade upp 3 videos per dag. Och... Alltså 2 av dem var GTA och en av dem var typ så här Far Cry eller Forza eller någonting. Det är ändå sjukt. 3 videos per dag, det är ändå crap. Ja, fan! Vänta. Jag laddade upp 3 videos per dag också. Jag laddade upp en Fortnite-video nyss. Det var en update. Sen så laddade upp en Forza-video i morse. Och jag laddade upp en jäkla Greklands-video på min andra kanal. Nej, jag har fan laddat upp 3 videos idag också. Okej. Men jag har inte spelat GTA, det är det jag försöker säga. Hej, vi får ett intro här. GTA, sådana intro är bra. Announcing the grand opening of the Diamond Casino and Resort. Play around. Escape the ordinary. An exclusive luxury adult playground with limitless indulgences. Binge and give in to temptation in our VIP casino. Play table games, slot machines, bet on horses. Lonely stepbrother takes the race. Spin the lucky wheel to win prizes or a new luxury car. Come on, Vina. Nightlife. World-class luxury shopping. Or relax on the roof terrace oh, and swing shit. By the hot tubs and infinity pool. The party doesn't have to stop. Nah, spend yeah, your money far. Sensibly by purchasing a luxury penthouse complete with lounge, guest bedrooms, home theater, bar, nee, private tables, spa, and an office. Penthouse owners can play high-limit tables and chill in the VIP lounge with other people of a certain caliber. Give in to your whims and desires and an experience you'll never forget. Until you do. Until private, you do. Pristine. Yeah, impeccable. Not. The most exclusive casino in San Andreas. The Diamond Casino and Resort. Play around. Shit, vad nice. Jäklar. GTA, de kan säga intro. De kan säga intro. Satan, men vad? Okej, okay, så man kan vinna... Hey, vi är ju här redan. The RC Bandito. Your transaction is complete. Okej, okay, vi har ju... Okay, the following Criminal Enterprise Starter Pack content can be acquired for free. Okay, jag köpte en sån här GTA DLC med så här 8 miljoner så att vi har 10 miljoner på oss just nu. Look out for the following icon on website. Har jag någon big bara... Var det där en ny bil jag såg eller? Kan jag få... Folk skjuter, jag skjuter tillbaka, okej? Okay? Alltså, det här, folk klagar på Fortnite.
Här, bara payback, sådär, jag behöver vara kvitt. Nu känns det mycket bättre, nu ska jag släppa mina aggressioner. Fantastiskt, så härligt att vara tillbaka till GTA. Jag älskar det spelet. Jäklar. Okej, okay, har vi en bigger ba... Oh shit. Okej, okay, kan vi hoppa in i passen där? Det här spelet alltså, man har varit borta i några månader och kommit tillbaka så här. Okej, okay, först och främst, jag vill kolla nya bilar, det är för mig det här viktigt. Alltså ni vet att jag älskar bilar. Först och främst jätteviktigt, Legendary Motorsport. Åh jäklar, då har vi den. Det var ju någon jäkla bil man kunde vinna på kasinot. Trophade Thrax 2, är det här nya Bugatti Divo eller? Visst är det typ Bugatti Divo? Visst är det alltså? Här, kolla, Faith in Humanity Restored, Lintan, my church, my man, welcome. Kolla man, det är så man gillar att bli välkommen till GTA. Tack! Inte bli skjuten i fejan liksom. Jag kan inte gå in i passivål på en minut till. Hoppas Lintan är bra på att köra alltså, för vi har 15 poliser efter oss. Ines Paragon, visst var en sån bil vi såg just nu som vi sprängde? Riktigt fräsch. Anis S80. All right, fett. Den var riktigt snygg. Jag vet inte varför bilar ska föreställa i verkligheten. Får någon ha koll på det, droppa gärna. Jag tittade om det. Jag tittade om det riktigt mycket. Den var nice. Kolla vad det här är. Någon fet Audi, eller? Jäklar, jag gillar den här, alltså. Lite gubb Audi, men jag gillar den som satan. Den var nice, den var nice. Och sen här, Arena War. Okej, då har vi San Andreas Superauto. Oj, vad nice! Vi har en Wide Body Mini. En wide body mini Cooper, med sånt gillar jag, gillar sånt. Och sen har vi en Vapid Caracara. Den här var ju fet ifall man behöver en förlängare liksom. Ja, det var nice. A standard membership allows can be purchased. Vi kan köpa ett nu för 500 spänn. Okej, det var ju inte jättemycket. 500 spänn kostar. Vi fick 5000 chips. You can win it. Alltså jag vill ju ha, fattar det för att kamma hem en sån där idag. Här kan man snöa. Jäklar, det är fett mycket människor inne, ser ni? Det är jättemycket folk. Det är också de andra spelare. Kolla, här har vi Big Tills. Här borta har vi DKB. Spelar bort hela lönerna så syns på Lyxfällan nästa månad. Jäklar, vad nice. Chips can be acquired from the cashier. Okej, okay, så vi behöver ha chips för att kunna göra det. Och vi kan också få gratis chips varje dag. Är det Strella eller OLV vi snackar om då? Jag är inte helt säker. Okej, okay, hur spelar den här? Spin a lucky wheel. Nej, kolla, Skyldström gick offline. Ja. Okej, okay, här då. En på 20 att vi får en bil. En på 20 får en vehicle discount. Det finns mystery item. Och sen så typ så här cash 24 på 20. Okej, okay, vi kan få lite chips. Vi snurrar. Aha, man kan snurra en gång gratis varje dag också. Okej, okay. Det här är ju så man skapar framtida beroende bland småbarn. Okej, okay. S2-spin. Jäklar, alltså där försvann lönen. Sorry barnen, det blir ingen middag ikväll. Okej, okay, vad får vi? Snälla säg vi får bilen. Snälla säg vi får bilen. Snälla säg vi får... Så jäklar, 20 000, fick vi 20 000, det var ändå nice eller? Jag skulle säga att du säkert riggar, men hej hej, det där var ju bra. Penthouses, här, åh kolla, nu är vi inne, vänta min facecam täcker. Jag gör, eller alltså det, här ser ni. This is the greatest blank canvas money can buy. Och då köper vi ett eget rum. Och då kan vi välja high roller, crash pad, party, penthouse. High roller, okej, så man kan köpa en utan att få någon fixa själv. Nej men vi vill göra vår egen. Då kan vi börja. 1,5 miljoner ligger upp än så länge. Åh, jäklar. Vi kan göra... Alltså, det är standard sånt... Här, lounge area köper vi då. Okej, kolla. För 400 000 så får vi lounge area. Den måste vi ha, för då kan vi ha mediarum för 500 000. Vi kan ha ett spa för 600... Alltså, det här är ju... Spa. Vi kan ha bar och partyhub. Okej. Okay. 700 000. Private dealer. Okej. Okay. 1 miljon. Alltså, jäklar. Han hade bra lön. Office. Ett kontor, 200 000 för värsta fräscha kontoret. En mille för att få någon snubbe stå där och bara tja, vill du spendera lönen? Extra bedroom, 200 000. Garage, okej. Okay. You have 10 hypercars in a well-guarded basement. Den kostar 900 000. Okej, okay, så nu har jag lagt till allting man kan, eller hur? 6 miljoner, åh, skoja nu, eller? All right, 6,3 miljoner senare, mina vänner. Och det här är vad man får. Jag tänker att jag måste ta en liten tur på vår nya lägga alltså. Än så länge så ser vi ett mötesrum, schyssta lampor. Vi har... Alltså ändå fräscht, jag gillar... Vad ser man en snubbe jogga förbi alltså? Någon jäkla sportig farsa ute på äventyr. Ja, det vet jag. Så här ser det ut i alla fall med de designvalen jag valde. Alltså den... Alltså jag är inte helt säker på den blå färgen. Men ändå så här chill, det är nice. Här har vi något lite kök eller någonting.
Här har vi vår dude. En mille kostar den snubben alltså. Jesus Christ, fattar ni sjukt eller? Här är några jäklar alltså. Ja, det är nice. Och här har vi... Ja, ännu mer badrum. Okej, okay. Det här, jag fattar för det kostar 6 miljoner. Oj, jäklar, vilket spa alltså. Mina vänner, det här är nice ju. Fast vi har någon konstig dude som... Men vänta, kan man... Kommer man kan få makeover? Ej, vad sick ändå. Det gillar jag, det gillar jag. Vi har värsta Jocke och Jonna badkaret här. Det var riktigt fräscht. Vi har... Åh, skoja eller... Nej, mina vänner, jag gillar det här. Alltså, det här gillar jag. Jäklar, vad fint ändå. Det här är fint. Det här är varför man älskar GTA. Just själva grejen också att... Allt vi ser härifrån, alltså absolut allting, kan vi gå till. Alltså varenda lilla millimeter, jag älskar sånt i tv-spel. Det är så härligt, alltså det är en frihetskänsla i spel att det inte finns. Och det är så här, det är välgjort. Det är välgjort alltså, utan tvekan. Shit vad nice, okej, här är min egen bar. Så vi plockar en GT, alltså vi lyssnar på kaoset utanför. Och 75 000 människor som springer varandra. Typ det man gör i GTA. Pisswasser är... ni ser inte, min face kan täcka 150, okej, vi går 150 000 för det här. Alltså det är lugnt. Det är så lugnt att det inte finns. Jag tänker vi ska plocka på oss en liten en bil. Vi ska köpa en. Nej, det finns, jag såg de bil i laddningsmenyn, vet du. Den här Chrysler Divide. Jag tror inte vi har den. Jag tror inte jag köpte den, men den ser asfräsch ut. Så jag tänker vi beställer den till vårt garage, Casino Penthouse Garage. Vi kör den hit. Alltså den såg asnice ut, ni fattar inte hur den såg riktigt fint ut. Så att den blir nog nice. 29 pers i lobbyn, jäklar. Satan, det känns alls bra att vara tillbaka i GTA alltså. Och det är verkligen kul också att bara se alla namn man känner igen och träffa alla polare och sånt man inte har gjort förut. Det känns verkligen askul. Alltså vi testar den här, Access Phone Services, vad är det här? 6 miljoner alltså. Vi kan åka via en sån här hotellobbytelefon. Vad kan vi göra här i lobbyn då? Hello sir, how can I be of help today? Oh, members party. Oh my god, set up a private party in your penthouse for fellow casino members. We have champagne service, limousine service, aircraft concierge, we have acquired chips. Vi kan köpa chirre. Are you still there? Så köpa... Hur mycket max chips man kan köpa då? Nu börjar den gå upp snabbare. 700, 800... 5000 chips, är det jättedyrt eller? 5000 spänn, det kostar ingenting. That okay. Is not a problem. Nice, man byter chips mot pengar alltså. Och sen så måste vi ta aircraft concierge för. And which aircraft would you prefer? Jäklar, super var lite 200 spänn för en helg. Det här är nice, men hur funkar det då? Kommer vi bara flyga iväg direkt eller? För jag tror inte det finns en helikopterplatta på taket, eller gör det? Jo, det gör det visst. Det gör det visst, och det finns en fallskärm där man kan få. Men alltså, jag har inte flygit helikopter GTA på år och dagar. Jäklar, alltså jag älskar att flyga helikopter GTA och flygplan och allting. Åh, saknar det här spelet så mycket. Alltså mina vänner, jag är så taggad. Det känns verkligen bra. Jag känner att jag behöver ta den här pausen och bara... Alltså, typ nu, ifall någon dödar mig eller ifall GTA släpper någonting konstigt, det är bara så här... Det är lugnt. Det får bara vara så. Men än så länge känner jag mig fett taggad liksom. Press E to land and enter penthouse, vi kan det. Här är Lintan, what's up mannen, akta sig att jag slaktar dig. Wow! Nej, jag är glad. Alltså, jag är riktigt glad. Det känns riktigt toodiloo. Kolla, det är bra minne liksom. Jag håller på att döda någon. Lintan vill hoppa in. Lintan, välkommen. Varsågod, Lintan. Bara hoppa in. Grey Day Service här. Kina, Lintan. Okej. Ser jag bara annars då. Milen går bra. Vi måste gå in i Penthouse Garage. Såg ni att vår bil hade kommit precis nu. Vi får se, kom igen. Nere i garret. Parking garage i... Nej, nu var det fel. Är det här crewgaraget eller? Eller där man kan ha car meets? Nu tog jag parking garage. Yay, vad nice. Shit, alltså jag hoppas verkligen det så att man kan gå in här och ha car meets här i garaget. Alltså det vore drömmen. Jag ville... Jo, men det verkar... Eller nej, det här är stockbilar. Det här är inte moddade bilar. Kan man hoppa in dem eller? Nej. Jo, det såg ut som vi kunde göra kanske. Åh, oh, vad nice. Alltså jag älskar det här. Okej, okay, kan vi komma till... Penthouse garage. Okej, vi har ett garage i pent. Nej, snälla, säg att det är typ sjuka fönster eller någonting. Snälla, jag ber. Det är allt jag ber om. Jag vill bara ha det. Det vore så nice. Så här maxade fönster som man så ser ut. Inte... Okej, skit också. Åh, oh, helvete. Jag trodde det var nice. Jag trodde det var ett fint så här... Decorations can be placed around your penthouse. Åh. Oh. Vänta. Penthouse manager. Place decorations. Här är vår bil förresten. Invite to penthouse. Vad är det här? Det här är vehicle management eller?
Hur ser det ut? Här har vi plats. Alltså det här är ändå en nice garage. Vi ska fylla garaget, mannen. Vi ska fylla garaget alltså. Okej, okay, gå in på penthouse. Jag vill bara kolla den här. Parking garage. Så att det finns två garage. Ett som är eget för de som har penthouse och ett allmänt garage antar jag. Så att jag antar att man kan typ köra in där och car meets. Jag hoppas det. Annars blir jag ledsen. Ifall någon som har koll så kommenterar jag jättegärna. Här, penthouse management då. Place decorations. Entrance. Ew. Vilken ful. Det är en bajskorv. Vad är det här? Vad är det här? Oh my lord, det här är ju asnice ändå. Man kan ju köpa och pimpa sitt hem. Är det här en jäkla twerkande? En fikus. Noll spänn. Man kan köpa en Nicki Minaj som bara står och twerkar. Kaktus, jäklar. Master bed. Det här är nice. Vi måste ju modda. Kolla, man kan ha lite kyckling eller någonting. Vi måste fixa det här alltså. Mick used by Jock Cradley. Ni som har spelat singleplayer, ni vet. The Blinker. Ew, det är ju värsta trypofobi alltså. Googla inte det. Who done it? Nej, det här är nice alltså. Good boy. Good boy in green. Jag gillar det här. Jäklar vad vi ska pimpa vårt hus här, mina vänner. Vi ska köpa så mycket random skit att ni inte ens anar alltså. Men hörni. Tack så jättemycket för att ni kollade på avsnittet. I nästa avsnitt så ska vi gå ner, köra lite uppdrag. Köpa lite bilar. Jag behöver köpa någon bra bil. Bara kolla på, bara hitta på grejer i DLC. Bara ha det nice. Tills dess, ta hand om er. Tack, alltså, tack så jättemycket för att ni kollat. Jag är så glad att vara tillbaka med GTA. Vi ses nästa avsnitt. Hejdå!